Kasper, först och främst stort grattis. Tack, tack. Hur känns det här? Nu är det ju fint förstås att vinna här framför hemmapubliken. Och ännu till på övertid, så nu är det ju fint. Kan du beskriva vad du kände när ni avgjorde den här matchen? Jag tittade faktiskt på Jumbotron ändå när jag det här såg inte liksom i livet. Så att de här kompisarna på, det här på båda sidor hoppar på isen, och så tittade jag en stund och så var jag lite så här, vad hände? Vann vi nu? Och så hoppade jag först på isen, så det var det här. Så jag var lite efter, och sen får vi till vänster och så får vi till höger, och sen först fick jag fast alla, så det här. Men alltså, nu var det en otrolig känsla, och det här, det är svårt att beskriva med ord. Det var ju en fantastisk publik att få vinna just inför hemmafansen. Kan du prata lite om det också? Nu var det ju förstås fint att vinna här framför en fullsatt Hartwall Arena och det här. Ja, vad kan jag säga annat? Fint. Hur tror du att fortsättningen på den här dagen kommer att se ut då? Kvällen, natten och kanske även småtimmarna? Men det är ju, klockan är ju 12:30 nu, så jag tror att det här att... Jalonen skrev redan på vår tavla att vi har inte imorgon träningar. Så att det här... vi kanske det här... Det blir väl efter klockan 1 före vi är i säng. Du har med dig telefonen ute i mixade zonen också. Det händer en del på Instagram och Twitter, kan jag tänka mig. Ja, det är det här... Det är liksom mest att bara sätta upp filer och sen tittar man efter vad andra har satt. För det har kommit det här... ett par meddelande. Jag tittade, det hade kommit åtminstone över 150 meddelande så att, på WhatsApp. Så att, hela landet har nog varit med oss. Jag tänker så här att du ska få hålla upp medaljen. Och så ska du få ta, kan jag hålla i telefon, ja. Så får du ta micken. Och så får du avsluta det här hur du vill. Hur du vill, rätt in i kameran. Tack jättemycket alla de här härliga fans här på Hartwall Arena. Och jag hoppas att alla finländare som bor i Sverige njöt också av den här vinsten. Det är också åt er. Ni är också finländare fast ni bor i vår älskade grann fiende. Tack. Tack så mycket. Tack. Den här ska du få.